Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi dricka någonting från Möllers bryggeri? For those who dare, beyond. Jag glömde ett ord också. Heise IPA 6%, Möllers CB, Heise IPA, Heise IPA. Snygga, nya designen här va. Möllers Craft, den här är ingen nyhet, den har funnits tidigare. Jag drack den faktiskt på premiären på bryggpubben där på Eskilstuna Ölkultur. Då hade jag en tap takeover där, då fanns den här. Och då var en helt ny, klippny från tap drack jag. Jag sa det till Daniel då. att det här kommer bli en grej, den här är bra. Han var inte helt jättenöjd, så jag bara, men skojar du, det här är grym, den här kommer folket älska. Så kom den på burk och jag fick någon som var lite tråkig, det vill inte jag släppa. Nu säger Daniel att den här nya batchen är magisk och jag vet att den är pinfärsk. Så och jag har klippt gräs idag när jag dricker, när det var 3 november. Det borde väl vara sista, men nu är det årets sista gräsklipparöl i alla fall. Skit i ni. Molly's on parole, brewery, Ace of Haze Bomber. Jag älskar dem här, men fan skitsnygga. Nej, det har han gjort bra. Står det något spännande mer på här då? Nej, det gör det inte. Lite ingredienser. Åh, målflagg. Ja, Molly's glas såklart. Får uppdatera. Gamla, ja då har jag hemma i gamla. Tycker det känns dåligt trycksatt. Jag vet inte, det kanske inte är så. Dessutom sa Daniel att jag ska lukta direkt ur. Han sa, det är ju väldigt sällan man känner en doft direkt ur en burk. Han sa, det är helt sjukt doft ur den här. Okej, okay, jag litar på honom. Ja då fan, luktar det mycket humle. Humle allt. Oklart vilken humlesort. Han skriver humle, så det är klart han inte skriver humlesorten. Det brukar han kunna göra. Inte på den här. Kanske är Secret Recipe. Fan, ljuset är lite så fel. Oh, ja. Nej. Här får jag ha. Här är jag fok. Oh, idiot, sluta nu. Jag hade ju rätt när jag sa dåligt trycksatt. Det var dåligt med bubblor. Men den bubblorna kommer ju, den är tokgul. Hade väl haft lite mer bubblor och att det hade rest sig på ett annat sätt. Men ja visst, jag ska inte gnälla för det. Ja, hej ser den ju. Det doftar otroligt mycket humle. Bra karaktär. Så jag har druckit den här. Jag checkade inte in den när jag var på tap takeovern där. Men jag checkade in den när jag drack den förra här. Men då var den inte på sitt rätta. Det visste jag. Så jag checkade in den och satte ingen betyg. Antappsnittet är, det är 597 som har checkat in den i dagsläget. Där antappsnittet ligger på 338. 38 vänner har druckit den, deras snitt ligger lite högre, 364. Och som sagt, jag gnäller redan på bubblorna, de är inte hemma idag. Den kostar 40 kronor på Systembolaget. 44, 90 kronor i kilopris håller jag på att säga. Vad skriver bolaget då? Humlen aromatisk, smak med tydlig bäska, liten söt med inslag av ananas, passionsfrukt, sockerkaka, grapefrukt, färska örter. Ja, som allt annat, hejse, IPA-ish då. Ah, gnäller igen, bubblorna, men ja, ja. Tjena. Vi har grapesest sent. Innan det så var det lite apelsinaktigt. Så otroligt fräsch. Och den är ju pinfärsk också. Jag kom, står det datum? Jag fick den i helgen. Och det är inte helg nu heller så att, men han fick det väl inte. Ah, skitsamma, det jag hittar ingen datum. Det kanske står under. Skönt balanserat, bra. Sent kommer det här
sestiga, vita som jag brukar harva om. Det här kommer väldigt sent, så som man vill ha i en Minim West Coast kanske. Det kommer sent i den här. Annars är den väldigt hazy, den fin fin hazy IPA, 6% rimligt. Vettigt pris, 40 pengar. Jag kollade faktiskt, vad kan man jämföra med? Det jag hittade, det var Stigberget Api Ysha, hazy IPA baklänges alltså. Den ligger på 5,9, den kostar 29,90. Men den har samma, det är en 33 och den här är en 44 då. Så att de har exakt samma lite pris, det vill säga 90 kronor. Så den kan man jämföra rakt med exakt samma pris, samma kategori, 0,1 diff i alkoholhalt då, men ja. Köper jag hellre den här än Stigberget? Ja, definitivt. Är den här bättre än Stigberget? Stigberget är ju väldigt balanserad och korrekt och håller varje gång i batch efter batch efter batch. Det är därför de är i fasta sortimentet också. Den här vet vi har svajat en gång. Den här är precis lika bra, om inte bättre. Syn på bubblorna, det saknas. Betyg då? 4 är rimligt. Är den lite bättre än en 4 eller? Munupplevelsen vandrar över till det bästa. Och det tycker jag om. Men den är först bra, sen kommer det upp så att det blir mer en hint av tjusmisk på slutet. Det tror jag hade blivit ännu mer effektfullt med några bubblor. Nu har jag gnällt om de där bubblorna hur mycket som helst. Betyg 4 idag. Det är en kanonbärs. Superbra. Det är bara att testa. Tja! Thank you.